Jag började jobba för ett bolag som heter Lycos Search. Är det någon som känner till Lycos Search? Mm, de köpte spray sen här uppe också, så det var ju allmän cirkus. Och det var ju intressant. För jag tog ju med mig då den här 100 knack, 10 snacket, tack. Kom ner, vi började sätta upp där, vilka ska vi ringa, hur ska vi jobba, vi har hela Tyskland framför oss. Men så plötsligt dyker upp ett litet, litet irriterande bolag i ett garage i USA. De kallar sig själv Google, kan inte stava en gång, liksom två O, vi var Lycos, vi var Bertelsmann, vi var stora, vi var starka. Men problemet var att det gick jäkligt bra för dem, och det gick inte lika bra för oss här. Man börjar prata om att vet, content is king. Anders och Kjell bara, ja, men sales is King Kong. Påt bara igen. Vi kör, vi kör. Vi ökar det här. Ja, men grejen är att det gick bara sämre och sämre för oss. De gjorde någonting som var jäkligt jobbigt. De gjorde någonting som vi kallade delight the user. De satte kunden i första rummet. Och det här var ju jobbigt liksom. Så att jag började plötsligt inse att okej, det finns någonting utöver frequency. För här hade jag nått alla mina framgångar. Hur kunde man öka frekvens från 0 till 10? Så hade jag byggt upp det här till en 10. Men plötsligt när jag började använda de här verktygen, de här klassiska säljverktygen, så funkade det inte längre. Det var ju tillbaka till den här panikstadiet igen som jag hade känt tidigare. Det var någonting mer. Det var något som hette delight. Och jag tror den sista knäcken jag fick, för jag ritar nu två axlar. Det ena är delight. Och det andra är revenue. Det var när de ringde från Bertelsmanns ekonomiavdelning, så gav den här finanschefen, han gav mig en utskällning och sa: Mr. Kjellberg, you need to understand your margins is only 13%. We have decided it should be 15. So I've increased your cost for the product. Man bara, ja, men det var ju fan jävligt jobbigt, för de andra har de, deras är ju gratis. Så att på någonstans hade man missförstått det här. Men jag insåg att delight var någonting som jag var tvungen att lära mig. Och vad är då delight? Ja, Schiffman, han pratar ju här till exempel om telefonen. Eller hur? Man kan ju skrika. Det är inte jäkligt bra. Men att ringa, det är ju en ganska tydlig delight. Det är något man kan ju skrika längre. Det vill säga någon form av produktutveckling. Och delight är egentligen ett begrepp som vi har tagit från, det heter Hierarchy of Customer Needs. Eller vissa ibland kallar det för Unique Selling Proposition. Men det jag lärde mig, det var att det krävs någonting för att göra kunden glad. What delights your customer? Och det finns olika varianter det här. Men om vi tar det många glömmer, att delight, det är det som gör att kunden vill ha grejerna. Eller hur? Det var det precis skift man pratade om här borta här. Liksom. Du vet att man måste ju sälja ett problem till någon. Jag vet inte vad det var, men du måste ju lösa någons problem. Och det här problemet måste vara lätt att kommunicera. Och det måste vara tydligt. Om man överför det här till bilindustrin till exempel, då kan man säga att funktionalitet här nere, functionality, det är att en bil måste kunna åka från A till B. Så om inte det funkar, då är man ju ganska, liksom, ganska besviken. Jag menar, jag vet inte, finns det några Alfa Romeo-ägare här? Nej. Det finns en väldigt tydlig delight i själva bilen, men ibland så är funktionaliteten lite sämre. Men om man tar till exempel, om man fortsätter i bilindustrin, så kan man säga så här. De som hade en delight under en ganska stor period, det var ju framförallt Volvo. Eller hur? Någonstans hade man lyckats skapa en bil som var tillräckligt säker. Så under en kort period så var det deras delight. Det var någonting alla kunde förklara, det var enkelt att förstå. Men vad hände? Jo, alla andra kopierade ju den här delighten. Det vill säga att från att ha varit en delight så föll det ner i functionality. Audi kommer vidare, försöker med fyrhjulsdrift. Samma sak. Utvecklar man fyrhjulsdrift. Men sen är frågan, är det en delight? Det ramlar ner igen. Och vad är delight idag på bilar? Någon? Biogas. Miljövänligt. Typiskt exempel, till exempel miljö.
Hur ska man driva det? Någon annan kanske skulle säga design. Men här, det som är viktigt här i Delight, det är att förstå om du är noll idag och det är 10 idag. Hur kan du jobba med utveckling? För det räcker inte idag, skulle jag säga, att bara jobba med frekvens och motivation. Men man måste också jobba med utveckling av sina produkter.